Den här videon handlar om olika sätt att driftsätta en applikation. Och vi ska titta på hur man kan driftsätta hela applikationen som en enhet och hur man kan dela upp den i mindre delar och driftsätta delarna var för sig för att få ökad flexibilitet, men till priset av ökad komplexitet också då. Så notera att det handlar alltså om driftsättning, inte om logisk indelning i lager. Men innan vi går in på själva driftsättningen då, så ska vi ta en kort sidospår och titta just på den logiska indelningen av lager. Så oavsett hur vi driftsätter applikationen så kommer de här lagren att finnas i alla fall. Eller kanske inte exakt de här, men mer eller mindre beroende på exakt hur applikationen ser ut. Men ungefär den här funktionaliteten kommer alltid att behövas. Så klienten är det som faktiskt användaren sitter vid, användarens skärm, kanske en browser då, där användaren interagerar med programmet. Här sitter användaren inom dator och använder sitt tangentbord. Här är tangentbordet. Så, och klienten kommunicerar då med servern, så det här kan vi säga är en klient, användarens dator då. Och sen så har vi servern, ja, om det är en enda dator eller om det är flera eller hur du delar upp det i noder, det är just det som vi ska diskutera i den här videon. Men låt oss för ögonblicket betrakta det här som vår serverapplikation då. Vi har en vy som är ansvarig just för kommunikationen med klienten, att ta emot request från användaren och skicka ut svar till användaren, sannolikt över HTTP då. Sen har vi en controller som är en traditionell controller i ett MVC-system. Och vi har en modell som är en typisk modell i ett MVC-system eller MVC-arkitektur. Det är programmets vy av problemdomänen. Och kontrollen är ju interface till modellen. Sen har vi ett integrationslager som är ansvarigt för att anropa databasen. Så här nere i botten sen har vi själva databasen som förmodligen går på en egen server eller eget kluster här i databasen. Så som alltid i den här typen av lagerindelad arkitektur så kan man väl säga att vi har två hårdare kopplade enheter. Den ena är den där och den andra är den här. Så vi ska aldrig gå förbi kontrollen direkt in i modellen. Och vi ska aldrig gå förbi integrationslagret direkt i databasen. Båda de här är förkastliga. För övrigt har vi väl en viss flexibilitet med vilket, ja, lager har olika namn i olika, beroende på vilken designmetod och arkitektur vi använder. Och vi kan göra något olika indelning i lager, men i princip så är det ju de här sakerna som ska göras. Och vi har ungefär motsvarande lager oavsett hur vi strukturerar, oavsett hur vi driftsätter vår applikation. Okej, så nu har vi repeterat lite hur den logiska indelningen ser ut. Och nu går vi då över till den fysiska indelningen, hur applikationen delas in i enheter som driftsätts. Och först ska vi titta på att driftsätta hela applikationen i en enda klump, som en enda enhet. Jag vill också nämna att det är bara bilder i den här presentationen. Men på kursens hemsida så finns ett dokument med löpande text som också, där det står allting jag säger nu på i presentationen ungefär och mer därtill. Okej, men över till den här driftsättningen då. Så här kan vi ju se då hela applikationen. Så som jag var inne på när vi tittade på den logiska indelningen så är den uppdelad på tre olika noder. Här är klientens, alltså användarens dator som kör klientlagret och här är någon form av server som kör alla lager mellan vy och integration. Och här är databasservern då som kör själva databasen. Okej. Och det här exempelapplikationen föreställer någon webbshop då. Så det finns en funktionalitet för lagerhantering för att hantera ordrar, betala ordrar och så kan man gå med i den här webbshoppen eller den här organisationen eller vad det nu är. Man kan vara medlem i alla fall. Okej, och de här streckade rektanglarna då, alltså den här till exempel, föreställer olika delsystem i den här applikationen då.
Och vi kan ju tänka oss att det är olika team som hanterar de olika delsystemen. Så vi har ett delsystem per funktionalitet här, lager, order, betalning, medlemskap. Och förstås sträcker, går de igenom alla lager. Vi kan ju fundera lite på vilka lager de ska gå igenom. Alltså vi vill ju ha hög sammanhållning, så där, det är ju därför som vi har delat upp det i delsystem. Vi vill förstås inte ha en klass som hanterar både betalningar och kunder till exempel, utan vi har en klass betalning och en klass kund. Och betalningsklassen hör förstås till betalningsdelsystemet och kundklassen till medlemskapsdelsystemet. Så förstås är applikationsservern, alltså serversidans program, är uppdelat i de fyra delsystemen. Det är där vi har själva logiken helt enkelt. Klienten är här på den här bilden också uppdelad i fyra olika delsystem. Alltså de sträckade rektanglarna går upp genom klientlagret. Det skulle ju då innebära att det finns helt, att det är helt oberoende vyer för de fyra olika delsystemen. Det finns ingen vy, eller möjligtvis åtminstone ingen komponent på någon vy som hanterar både medlemskap och betalningar till exempel. Utan det är helt oberoende vyer, eller i alla fall oberoende komponenter som möjligtvis kan placeras på samma vy. Kan det vara så? Kanske kan det vara så, kanske vill vi inte ha det så. Men det är därför, om det inte är så, då går inte de sträckade rektanglarna upp genom klientlagret, och då har vi sämre modularitet i sådana fall. Men kanske vill vi ha vyer som, där det finns bidrag från de olika delsystemen. Ja, då måste ju de olika teamerna samsas om de vyn på något sätt. I databasen så har databasen täcks inte av de sträckade rektanglarna, som, för att illustrera att de inte går ner i databasen. Är det rätt att rita så, tror jag? Förmodligen har vi, precis som vi har en tabell kund och en tabell betalning till exempel, så har vi väl, förlåt, precis som vi har en klass kund och en klass betalning, så har vi väl också en tabell kund och en tabell betalning i databasen. Så då kan man ju tycka att de här rektanglarna skulle ha gått ner i databasen också. Men syftet med att rita så här är att illustrera att det är i databasen som de olika delarna, de sträckade rektanglarna, synkar. Databasen ska alltid innehålla de korrekta applikationerna, de korrekta associationerna mellan komponenter från de olika delarna, de fyra rektanglarna. Och det är där som vi liksom hittar sambandet mellan dem. Vi tänker oss till exempel om man vill veta en kunds betalningar, så kanske man ropar en, ramlar ner igenom alla lager och så anropar en metod i integrationslagret då. Vad skulle vi ha? Kundens betalningar. Get payment by customer då, som sen gör en SQL-sökning ner i databasen då. Så det är databasen som vi liksom har synkningen, och det där kan de inte vara helt oberoende av varandra, de olika delarna då. Så tänker vi oss då att den här är uppdelad. Och en sån struktur brukar kallas monolit, för att poängtera att det är en enda odelbar enhet. I begreppet monolit ligger på något sätt också underförstått att den är en ålderstigen och dålig arkitektur. Förstås finns det en poäng i det, men det är inte, frågan är inte riktigt så enkel. För det första så kan vi ju göra, som vi har sett, en uppdelning även med en monolit. Alltså vi har ju de här fyra sträckade rektanglarna som är förhållandevis oberoende team. Så åtminstone vad gäller utveckling. Däremot kan vi ju inte komma ifrån, eftersom vi tänker oss att allting packas i en enda fil eller container eller vad det nu är och deployas ihop. Så är de ju i högsta grad, de här fyra teamen, beroende av varandra vad gäller själva driftsättningen. De måste driftsätta nya versioner samtidigt och ingen kan gå före den andra, eller de kan inte ligga i otakt med driftsättningen. Och varje gång de driftsätter så måste de kolla, eller inte bara när de driftsätter, hela tiden måste de ju ha koll på hela gränssnitten emellan sig. I varje lager så har de ju ett potentiellt gränssnitt där de skulle kunna anropa varandra. De har också den här jobbiga delade databasen. Kanske har vi ett separat femte databasteam då, som tar hand om databasen, eller hur det nu är, funkar. De är i alla fall i högsta grad beroende av varandra i databasen. Så vad gäller
beroenden mellan teamen eller mellan delarna, så kan man säga att det finns ett beroende, och det beroendet är i första hand organisatoriskt. Ja, det kanske jag tar i. Det finns ett stort organisatoriskt beroende i att de måste planera sina driftsättningar och sin databashantering tillsammans. Sen finns det väl också ett visst kodmässigt beroende, just i det att de har gränssnitt emellan sig på potentiella gränssnitt emellan sig på alla lager. Men med lämpligt användande av DTOer och interface, så kan man ju få, om inte få bort, så åtminstone få det beroendet ganska litet. Ett annat sätt på vilket vi kan betrakta monoliten som klumpig och dålig är att den blir på något sätt en single point of failure. Det finns en server här, och går den ner så försvinner allting. Det är förstås intressant, för vi kan ju ha kluster. Den här bilden är precis likadan som den förra bilden, bortsett från att det är tre kvadrater istället för en enda där. Och det ska illustrera att nu är monoliten deployad i ett kluster. Alltså det finns flera noder i applikationsservern, och vi kan ju ha motsvarande kluster i databasservern om vi vill det också. Och på det viset undviker vi ju att det är en single point of failure. Om en av de här skulle gå ner, den försvinner, säger vi, då finns ju fortfarande de andra två kvar, den och den. Ja, vi kan ju ha godtyckligt antal noder i klustret, så den är också skalbar på det viset. Att öka lasten så drar vi igång fler noder i klustret. Däremot har vi problem här nere i databasen. För databasen, de fyra delarna kommer ju att anropa samma databas, och de kommer fortfarande att behöva låsa ut varandra ifrån databasen för att inte förstöra varandras data. Alltså bara en i taget kan skriva i samma tabell. Förstås kan man designa på databasen på ett sätt så det inte blir onödigt mycket krockar och onödigt långa kritiska sektioner där de serialiseras igenom och så vidare. Men det finns i alla fall ett potentiellt problem i att de kommer i någon mån att blocka varandra ifrån databasen. Och så kan man ju se möjligtvis en klumpighet i att vi måste ha, att eftersom hela serverapplikationen här är en enda enhet, så har vi ju så att säga lika många noder för alla de fyra delsystemen. 4 delsystemen. Om det skulle vara så att enbart medlemskapsdelen får en väldigt hög last och behöver skala upp, ja, då måste vi ju lägga på noder som är tillräckligt stora för att kunna köra hela applikationen, eftersom det inte går att skala upp enbart en enhet, enbart medlemskapsapplikationen. Okej, så det var det traditionella sättet, eller den strunt samma om det är traditionellt eller inte. Låt oss inte lägga någon värdering i det nu. Men här har vi sett hur det kan se ut om vi deployar hela applikationen som en enda enhet. Och vi har sett lite för- och nackdelar med den. Nästa steg i vår strävan att öka modulariseringen vid driftsättningar är att bryta ut lagerhanteringen. Det här är ju lagerdelen av applikationen. Den är nu utbruten här och går på en egen server. Den här servern. Och har en egen databas i den här. Så nu kan ju här teamet som utvecklar inventory eller lagerhanteringsdelen, de är ju nu helt oberoende av de andra som utvecklar de andra delarna av applikationen. Och de kan deploya sin applikation helt oberoende, eller ja, de kan ha versionshantering, alltså driftsätta när de vill, helt oberoende av när de andra väljer att driftsätta nya versioner. Och de har också sin egen databas, så de har inte den komplexiteten som de andra har här, att de måste dela databas och komma överens med varandra om databasen. Utan lagerhanteringsgänget har nu en helt egen applikation med en helt egen databas och styr därför helt över sin egen driftsättning och sin egen applikation. Det går också att skala den helt oberoende av de andra. Vi kan ha flera noder här i det här klustret om vi vill, om det har hög last. Ja, det här skulle föreställa en nod till bakom det. Vi kan ha flera noder här. Oavsett hur många noder de här har.
Så det som interface som i lagerhanterings appen nu har med övriga applikationer, det är ju då enbart kommunikation. Alltså de har någon sorts kommunikationsgränssnitt här där de skickar meddelanden till de andra apparna för att tala om, ja, göra begäran, skicka requests eller information till varandra om vad som händer eller vad de vill ha utfört. Hur kommunicerar de här? Det är något som måste bestämmas förstås. Kanske en tanke vore kanske att använda REST. Något REST API kan ju låta rimligt, men det är förmodligen inte helt lyckat eftersom ett REST API är synkront, alltså den som skickar requestet är sen blockad tills det kommer ett svar tillbaks och kan inte göra någonting. Dessutom finns det ingen time decoupling, alltså de måste ju vara på samtidigt. Den som tar emot requestet måste vara igång och lyssna efter request och hantera det samtidigt som den som skickar requestet skickar det. Så bättre då med en meddelande kö, message queue, eftersom då har vi även, de är frånkopplade varandra även i tiden. Den som skickar requestet kan lägga in requestet även om inte den som tar emot det är aktiv just då, eftersom en meddelande kö har förmågan att spara request tills de hanteras då, eller meddelanden. Dessutom är meddelande kön inte synkron, den kan vara asynkron. Så den som skickar requestet kan lägga in ett request i kön och sen gå och göra någonting annat. Medan den väntar på att någon ska behaga hantera det meddelandet och skicka ett svar. Och sen kan den som skickade meddelandet få en notifiering då när det har kommit in ett svar. Så en meddelande kö är förmodligen det bästa sättet, det normala sättet att kommunicera mellan olika applikationer. Nackdelen med den här lösningen då är väl att de får en mer komplicerad kommunikation. Förut var det ju bara metodanrop, nu har de just den här meddelande kön emellan sig. Så de kommunicerar via meddelande kön nu då, istället för som tidigare via metodanrop. Så det är både långsammare eftersom det innebär nätverksanrop och komplexare att utveckla och underhålla kommunikationen emellan dem. Dessutom kan de ju få problem med datasynkning här. Kanske inte så tydligt än, utan kanske blir värre senare. Men det kan ju tänkas att det är något. Man kan ju till exempel ha transaktioner som spänner över flera, över både den här databasen och den här databasen. Om till exempel en kund köper någonting så kanske den ska strykas ur köpta varan ska strykas ur lagret och samtidigt läggas till i någon order här. Och då ska ju kanske båda sakerna hända och så ska du få något betalt för den också antagligen. Och då måste ju alla de tre sakerna hända eller ingen av dem kanske, och då kan de få problem med datasynkning där. Så det är också en ökad komplexitet med den här lösningen. Vad mer att säga, det här begreppet mikrolit, och det är vad man kallar den här. Ja, här ser vi förresten en grej till som jag glömde att kommentera, att den här meddelande delen har brutits ut till en egen applikation här i applikationsservern, men den kör fortfarande på samma fysiska server här, alltså just den här i den fysiska servern. Och dessutom så delar den fortfarande databas med order- och betalningsdelarna av hela applikationen. Så man har vunnit på det här kan man säga att det kanske är lättare möjligtvis för det här teamet som utvecklar meddelandehanteringen. De kanske har ett något tydligare gränssnitt här mot de andra applikationerna eftersom de nu går i sin egen app. Ja, det är rörigt. Är något mer oberoende då, men det är inte särskilt mycket vunnet egentligen jämfört med den tidigare monolitlösningen. Och det är det som det här ordet mikrolit vill påpeka, att om vi gör så här så har vi inte kommit särskilt långt egentligen. Vi är i princip kvar i samma komplexitet, de synker ju fortfarande i samma databas också. Så inte särskilt mycket vunnet på det där att bryta ut den, utan det är när vi får ut den så här i en helt egen nod med en helt egen databas, det är då vi verkligen vinner någonting. Så mikrolit är ett dåligt ord alltså. Man ska inte bli glad om man har byggt en mikrolit.
vi går vidare ytterligare lite. Och det här har vi fortfarande samma struktur egentligen, bara det att jag ritat om själva lagren lite grann. Vi har fortfarande lagerhanteringen här som är sin egen applikation. Och så har vi de här mikroliterna här då. Det är precis samma struktur som på den förra bilden. Skillnaden här är att vi har plockat ut ett helt eget kommunikationslager. Här har varje applikation nu kommunikationslager. De här lagren service, det är precis som för de samma lager som tidigare. Till exempel controller, modell och integration. Och samma på alla de här. Controller, modell, M, integration. Controller, modell, integration. Controller, modell, integration. Ingen skillnad där, bara det att det blev enklare att rita så här. Däremot har presentationslagret bytts ut mot ett generellt kommunikationslager. Som nu hanterar kommunikation både med andra applikationer, alltså andra delar av applikationen, och med klienten, alltså användaren. Här har vi ju själva användaren då. Dessutom så har nu brutit ut själva vygenereringen till egna applikationer. Och det var ju nödvändigt eftersom det här kommunikationslagret, de här kommunikationslagren är nu generella och kommunicerar bara med hjälp av till exempel en meddelande kö med vem som helst som vill kommunicera med dem eller som de vill kommunicera med. De är nu inte specifikt till för att generera vyer, till exempel HTML-kod. Så därför behövdes ju då nya applikationer för vyerna. Här har vi en som hanterar en webbvy, alltså i HTML. Och här har vi en som hanterar ett REST-API med vilket, som kan kommunicera till exempel med mobilappar. Här är en mobilapp. Man kan ju också kommunicera med en webbvy som kör ett JavaScript-ramverk. Och en single page application menar jag. Det skulle den här också kunna kommunicera med. Om det här vore en single page application med client side rendering, så skulle den kommunicera med den där då istället för med den här. Yes. Och så det här vart ju, å ena sidan vart ju det tvunget att ha de här REST-app-servern och WebView-servern eftersom kommunikationslagret nu inte speciellt hanterar klienter. Å andra sidan så var det ju bra att det var så eftersom nu har vi ju fått ytterligare bättre modularisering i och med att här har vi speciella appar, den och den, som är till just för att hantera kommunikation med klienter, alltså någonting som körs av slutanvändaren, som ju nu också är en egen applikation. Här är en egen app och här är en egen app som är slutanvändarens vyer. Så där fick vi ytterligare modularisering då, så det var ju bra. Ja, och de här vyhanterarna, alla de här sträckade pilarna hela vägen här, visar ju att de anropar i de olika apparna efter behov för att utföra det som användaren vill ha utfört. Yes, så då har vi gått från monolit till mikrolit och vi har också modulariserat kommunikationen. Okej, innan vi går vidare mot ytterligare modularisering av vår app så ska vi kolla lite på datahanteringen. Och då ska vi kolla på något som heter event sourcing. Och det här är egentligen precis samma bild. Det kanske ser lite annorlunda ut hur de är uppdelade. Men tanken är att det ska inte vara någon skillnad i själva modulariseringen från den här. Utan det som den här bilden egentligen vill visa är det här. Och det syns inte så mycket i diagrammet här. Det enda som har hänt är att här så stod det database server och data layer. Här. Men i den här så står det event server och event store. Men även om det inte syns så mycket skillnad i diagrammet här, så är skillnaden desto större. Så grejen med att ha istället för en i en traditionell databas så skulle ju till exempel orderhanteringen här bestå av tabeller och kolumner. Vi skulle kanske till exempel ha en tabell order som hade kolumner för någon främmande nyckel till någon kund som hade köpt ordern, kanske någon främmande nyckel till varor som ingick i ordern, kanske något datum som den beställdes, något datum som den levererades och så vidare.
ett tillstånd helt enkelt. Men i ett event store så sparar vi helt enkelt händelserna som händer, och det illustreras av nästa bild här. Så vi glömmer den här för tillfället och tittar på den här övre tabellen. Så det här är typiskt event store databas. Tänk på nu när vi pratar om traditionell databas, eller vad ska kalla det, kontra event store, så pratar vi inte om relationsdatabas kontra någon annan typ av databasparadigm som dokumentdatabas eller något. Event store kan mycket väl vara en helt vanlig relationsdatabas, utan skillnaden är istället hur vi strukturerar den, vad databasen innehåller. Så här i event store då, det är den där, det, alltså den övre här. Så består datat helt enkelt av de händelser som har inträffat. Och de har någon sorts löpnummer här. Först så hände en händelse här att ordern skapades, och den händelsen gällde den här entiteten som var av typen order, och det var order nummer 31. Och vad ingick för parametrar i den händelsen då? Ja, det var väl lite saker som köptes, items som köptes, någon som köpte det och så vidare. Sen senare vid någon annan punkt i tiden inträffade händelse nummer 128. Innehållet ändrades. Ja, då var det väl så att den som höll på att la ordern ändrade vad som skulle handlas. Händelse 129 innebar att ordern betalades, ja, och så vidare. Så vi sparar helt enkelt enbart händelserna, inte det totala tillståndet. För att få fram det totala tillståndet, alltså hur ser egentligen ordern ut nu och är den betald eller inte, så måste vi helt enkelt spela igenom alla händelser och samla ihop det totala tillståndet som har byggts upp under alla händelser som rör den entiteten. Och entiteten är ju order nummer 31 då. Ja, så nackdelen med den här lösningen är ganska uppenbar. Det är svårt att få fram tillståndet. Vi måste spola igenom och läsa och hantera alla händelser som rör entiteten. Men grejen är att det finns också stora fördelar. För det första så har vi mycket mer information samlad nu. Vi har inte bara sluttillståndet utan allting som har hänt. Så vi har data för framtida behov så att säga. Den är lite framtidssäkrad kan vi säga. Om vi i senare tillfälle skulle behöva komma på att vi vill veta hur ofta ordrar har ändrat innehåll till exempel, så kan vi ju lätt se det. Det är varje gång ett content change event har inträffat. Men det skulle vi inte kunna se om vi bara hade sparat det totala tillståndet. Så det var en fördel. En annan fördel är att vi nu har enbart skrivdatabas så att säga. Det enda som händer är att, eller det är klart man kan läsa den också. Jag menar att ingenting byter någonsin tillstånd. Vi bara lägger till nya rader i den här tabellen hela tiden. Varje gång något inträffar så kommer en ny rad. Men vi kommer aldrig att ändra innehållet på de befintliga raderna, eftersom de inte visar det totala tillståndet. Och en sån databas där vi bara lägger till nya rader på slutet hela tiden är lättare att modellera och snabbare att köra än en traditionell databas med transaktioner där tillstånd uppdateras. Kanske vill vi använda en dokumentdatabas för det här nu istället för en relationsdatabas. Men det är egentligen inte en fråga som är relevant för den här diskussionen, så jag lämnar den. Det finns en annan video och ett annat dokument som handlar om att jämföra olika databastyper. Okej, men det var fördel nummer två. Så fördelarna som vi har sett hittills är mer information, append only, det går lättare att modellera, snabbare att köra. Tredje fördelen är att om vi har en meddelande kö, om de olika delarna kommunicerar mellan varandra med en meddelande kö här, säger vi. Här är meddelande kön, MQ står det där. Åt båda hållen kanske. Så det som faktiskt kommer in till, ja, de kanske inte kommunicerar direkt i data, eller säg det om de kommunicerar, det kommer vi återkomma till, kommunicerar den in i datalagret eller kommunicerar den in i kommunikationslagret. Vi kommer att se att det kanske är lite blandning. Men hur som helst, vart den än går in så har vi ju händelserna här. Här i meddelandekön finns ju händelser. Så vi har redan händelserna gratis så att säga. Vi behöver inte skapa händelserna på något sätt. Det enda vi behöver göra nu när vi har en händelsebaserad databas, det är att lägga på de händelserna som kom från meddelandekön. Oavsett vilken väg de går in genom appen, kommunikationslager eller var de går in. Det är väl förmodligen jag lämnar den diskussionen nu. Men de kommer från meddelandekön och de är händelser, så det är bara att dumpa dem direkt i databasen.
Så vi har liksom hela det gratis. Men om vi skulle ha en traditionell databas som symboliserade tillstånd, skulle vi behöva tolka meddelandet och komma på vilka kolumner och rader i vilka tabeller som behövde uppdateras. Dessutom, så nu har vi sett tre fördelar faktiskt då med att ha ett händelsebaserat system. Dessutom så ska vi snart titta på ytterligare ett mönster som faktiskt kommer att minska nackdelen, alltså komplexiteten i att skapa ett tillstånd. Men redan nu så kan vi kolla på ett sätt att minska nackdelen lite grann, och det är ett snapshot. Det har vi här nere då. Och det betyder att då och då med jämna mellanrum så lägger vi in en rad här. Så man kan tänka oss att den här raden skulle gå in någonstans här i eventstoret. Och i den så har vi summerat allting som har hänt fram till och med en viss händelse. Så här är ett snapshot då, och det säger att fram till och med händelse 129 så för order 31 så har det här inträffat. Så slipper vi spola igenom alla händelser före här för att hitta det tillstånd som finns vid event 129, utan här får vi det gratis. Och så räcker att vi går, så vi tar det sista snapshotet och utgår ifrån, och så kan vi gå igenom händelserna efter det för att få fram det totala tillståndet. Okej, okay, så det var lite om händelsehantering, eller inte händelseshantering utan ett event store då. Så ett sätt att komma runt nackdelen med ett händelsebaserat system är att använda ett mönster som heter Command Query Responsibility Segregation. CQRS då förkortas det. Och grejen här är att vi har olika databaser eller datalagringar för att skriva och för att läsa. Vi har samma vanliga event store här som vi hade förut på förra bilden. Men nu har vi dessutom lagt till det här som är läsdatabasen. Så de här är nu bara skrivdatabaser. Skriv står det där. Skriv, men den här är nu läsdatabas. Så de här hanterar ju kommandon som kommer och sparar dem i sina event stores, precis som vi har pratat om. Men när helst som ett event kommer in här eller där, så skickas också en notifiering och själva eventet alltså till den här databasen som sparar tillståndet. Inte en serie av händelser, utan det är som en traditionell databas, det totala tillståndet. Och de här två apparna nu, Order och Payment, de är till för att hantera händelser. Alltså här kommer in kommandon, ordrar läggs eller ordrar betalas. Men mens den här Payment view är till för att visa tillståndet hos betalningar. Och för att visa det så behöver den veta vilka order som har lagts och vilka betalningar som har gjorts då. Ja, och så när någon order ska läggas eller någon betalning göras så går vi hit. Men när tillståndet hos någon betalning ska läsas så går vi dit. Och den här, då har vi ju, här har vi ju fördelarna med event store då. Att det är lättare att hantera, vi har mer data i databasen, vi har eventen gratis från meddelandekön och så vidare. Men här i den så slipper vi nackdelarna. För vi har nu har vi en färdig modell utan att behöva spela igenom en massa event. Så det är ju bra. Det är fördelen med den här lösningen. Nackdelen är förstås den ökade komplexiteten i kommunikationen här. De behöver kommunicera mellan varann, och vi behöver känna till att den här verkligen i synk och reflekterar aktuellt tillstånd hos de där. Den kommer ju förstås inte att vara det jämnt eftersom det tar en tid för händelserna att åka emellan dem. Men ja, är det okej så kan vi göra så här. Det kan ju vara så att vi inte har behov alls av att alltid ha ett jätteaktuellt tillstånd här. Utan vi kanske bara skickar händelser, säg en gång i timmen eller en gång i dag, per dag eller någonting. Per dag. Och drar vi över alla händelser hit. Så här kommer jag då ha ett ganska utdaterat eller oaktuellt tillstånd en stor del av tiden. Men kanske det är okej. Det blir en sorts rapportdatabas då som är till för att generera rapporter, och i rapporterna behöver vi inte ha det allra sista som har hänt, utan det är mer kanske för att se trender eller ja, vad vet jag. Det är en möjlig lösning i alla fall.
Så nu är det dags att öka modulariteten igen. Och nu går vi från systemet med mikroliter till microservices. Och här när vi har microservices då, så är varje del av vår webbshop uppdelad i en helt egen oberoende applikation. Så nu har vi, om vi delar det här gränserna mellan dem då, så har vi 4 helt oberoende applikationer nu för lagerhantering, medlemskap, orderhantering och betalningar. Och att det är olika många här i rektanglar här i varje applikation visar att alla kan ju klustras eller köra igång så många noder som behövs för att klara den last som just den applikationen har, så de kan skala helt oberoende av varandra. Och det här är ju väldigt smidigt om vi kör någon sorts molntjänst där det bara är att dra igång en ny nod när den lasten ökar och betala för en nod till. Yes, och de har internt ser de ut precis som förut. De har kommunikationslager och de har servicen med kontroller, modellintegration, och de har sin datalagringsnod om det som nu är event stores för allihopa. Och den stora fördelen med det här, förutom skalningen då, att de har olika antal noder som jag var inne på förut, så är den stora fördelen att vi har fått en total modularisering. De team som utvecklar varje applikation är helt oberoende av de andra teamen. Det enda som krävs är att de är överens om kommunikationsprotokollen. Annars kan de deploya och driftsätta nya versioner hur de vill, oberoende av varandra. Det kan ju tyckas så mycket att bråka om då, att kunna driftsätta oberoende av varandra. Ja, om vi har en pipeline där vi har en automatisk testning och automatisk driftsättning och vill driftsätta väldigt ofta, som ju är väldigt vanligt med en sån, när man har en sån pipeline, hela driftsättningen är automatiserad, då är det viktigt att kunna snabbt få ut nya versioner. Dels är målet att snabbt få ut nya versioner i små releasecyklar för att inte behöva. Det ska inte vara så komplicerat att få ut ny funktionalitet, och sen om någonting blir fel eller om vi vill ändra något så är det, ja, i en release så går det snabbt att göra det om vi bara har oss själva att bry oss om och inte behöver synka ändringarna med andra och göra en ny release av hela stora applikationen. Så ju bättre modularitet, ju mindre microservices vi har, desto större fördel är det, och vi får ju verkligen en stor fördel i flexibiliteten att kunna sköta vår egen driftsättning. Yes. Så hur stor är en microservice då? Jag skulle säga att man räknar nog inte det i kodrader, utan grejen är snarare att en microservice gör bara en sak, oavsett hur många kodrader som går åt för det då. Ja, det är en sån liten enhet som är betydelsefull i sig. Här har vi gjort en ganska stora enheter. Det är hela lagerhanteringssystemet, hela hanteringen av medlemskap. Kanske vill vi ha ännu mindre microservices. Ja, och för att få ännu större modularitet. Yes, så här kollar vi då lite på hur de kommunicerar med varandra, de här microservicesarna. Så vad som händer här, tänker vi, är att någon har betalat en order. Så någon betalning har kommit in till orderservicen här då. Och vad gör den då? Jo, den skickar ett request att validera betalningen. Och det requestet ska till payment, betalningsappen, som är den här i den här med sträckade rektangeln där. Ja, så det här eventet, det här är en händelse då. Eller ett kommando ska vi nog snarare kalla det. Som orderservicen vill ha utfört. Och den skickar det som ett meddelande in i meddelandekön här. Order payment queue, alltså den går mellan order och payment. Och det meddelandet kommer att levereras då till payment application. Och payment application får reda på, aha, orderservicen vill att jag ska validera den här betalningen. Så då utför den det kommandot då, validerar betalningen. Då inträffar ju en händelse, nämligen att en betalning har blivit godkänd, en order är betald. Och den sparar den då här i sitt event store. Och när en händelse har inträffat då i event storet, så publiceras den här. Här publiceras en händelse, nämligen att en betalning är godkänd. Och den publiceras här i payment topic då. Så notera skillnaden här då. Den här kön, det här är så här, det här är point to point. Alltså från order till payment, den kön. Medan den här kön då är ett topic, alltså en pub sub publicera, en händelse publiceras.
Och alla som prenumererar på den händelsen blir notifierade att det har hänt något. Och de som, som prenumererar på händelsen i det här fallet är dels orderservicen själv som gav det ursprungliga kommandot. Den får nu veta att kommandot är klart. En betalning har blivit godkänd. Så då vet den här, okej, nu är ordern betald. Betalningen är godkänd. Dessutom så prenumererar den här läsdatabasen, alltså lässidan i det här CQRS-mönstret som vi tänker oss att vi använder. Den får reda på att en ny betalning är godkänd och så uppdaterar den sitt tillstånd. Så om någon vill läsa information om godkända betalningar så kan de gå direkt dit och se tillståndet utan att behöva spela igenom event. Då. Så där är en läsdatabas i en CQRS, alltså Command Query Responsibility Segregation-mönster. Ja, så här såg vi lite exempel på hur de kommunicerar med varandra då. Så det finns ju uppenbara nackdelar med den här naturligtvis. Den blev ju jättemycket mer komplex den här appen nu med all den här kommunikationen och alla små delsystem. Så dels tar det ju tid att själva skickandet av alla de här meddelandena över nätverket tar ju tid. Och dessutom tar det ju tid också att, eller det blir komplexare att utveckla den. Ytterligare en nackdel är att vi får problem med datasynkningen. Vi får nu en massa utspridda databaser och dessutom meddelande köer som vi kan innehålla data. Så hur synkar vi transaktioner över allting det här? Svaret är väl egentligen att det går inte, utan vi får klara oss utan ACID-transaktioner och lösa det på något annat sätt, vilket ligger utanför den här kursen. Så där har vi nackdelarna och fördelen var ju som sagt den ökade modulariteten. Okej, så det var alla bilder som fanns, men jag ska ändå passa på att nämna ett par saker till. Om vi tittar på den här. Så den första saken jag tänkte nämna är Function as a Service. FAS brukar det kanske kortas det. Function as a Service. Det finns ju inga entydiga definitioner av några begrepp naturligtvis, utan de används olika personer och i sina definitioner och de blir lite överlappande olika och sådär. Men vi kan säga att idén med function as a service är, låt oss komma dit genom att betrakta en nackdel med microservices. Eller, ja, målet med microservices är att vi vill ju komma så långt som möjligt åt modularisering som möjligt, men vi har fortfarande inte riktigt nått så långt som vi kan här, för om vi tittar på en microservice, till exempel den här kan vi ju ta, så har ju den har sitt kommunikationslager, förutom vad den faktiskt gör, ska vi säga. Det här är ju vad den faktiskt gör, sin service. Dessutom så har drar den ju på det här kommunikationslagret. Och den har ju dessutom hela servern, den körs ju i någon form av server. Vi kan säga att den här blåa noden här är ju faktiskt en server. Kanske en Java-server eller en node eller vad det nu är för server. Så den här, om den här paketeras nu i någon container, så innehåller ju den containern även själva servern då, och den innehåller även den här kommunikationen, så den är ju fortfarande ganska stor och komplex, den här microservicen, och att dra igång en ny nod av den tar ju sin tid. Alltså att starta en ny nod i en molntjänsten där den är deployad tar ju sin tid. Då ska vi skapa en hel ny virtual machine och dra igång, starta servern, och att starta en server tar ju några sekunder i alla fall, så det, även om det går snabbt så är det inte så att vi bara kan göra det, försumma tiden det tar att starta servrar hur som helst, kanske kan ta en minut eller två till och med att få igång hela den här noden. Okej, med function as a service så tar vi det ett steg till, och function as a service, då är idén att vi köper en tjänst där servern redan finns. Den här, vi säger att den här ljusblå grejen, att den där motsvarar den där. Så den finns redan tillhandahålls av molnplattformen och även kommunikationslagret här. Communication tillhandahålls av molnplattformen. Så hela liksom infrastrukturen finns på plats. Det enda vi deployar nu, min applikation som jag utvecklar och deployar är nu enbart servicen här. Alltså den. Det är samma då.
Och det är nu hela min app. Så nu har ju min app blivit ännu mycket lättviktigare. Jag helt enkelt nått det mål som vi alltid har, att slippa all infrastrukturkod, all infrastruktur och något som helst slag. Så nu är det bara själva tjänsten som jag hanterar själv. Ja, och då blir det ju, den blir ju mindre och enklare att snabbare att utveckla. Och kan ha ännu tätare driftsättningscykler. Och inte minst så går det nu mycket snabbare att driftsätta en ny. Det enda jag gör är att dumpa in här en ny app i en server. Den här blåa grejen här är ju servern som servern kör redan. Och det enda jag gör är att deploya en ny service i den servern. Så nu är jag nere på någon enstaka sekund kanske, eller kanske ännu mindre i driftsättning. Eller i att spinna upp en ny nod. Och då kan vi ju komma dit hen att faktiskt nå en intressant arkitektur där vi har inga servicer igång alls normalt. Om inget request kommer in så har vi ingen service alls. Kommer ett request in så drar vi igång en service. Nu startade den. Och så hanterar den det enda requestet. Och sen så går den och lägger sig igen då. Tills ett nytt request kommer in som den ska hantera. Kommer in ytterligare ett request, ja, så drar vi igång en service till. Så vi kan i bästa fall komma dit igen att en service bara kör ett request och är alltså helt tillståndslös. Behöver inte på något sätt hantera sekvenser av request. Så det är function as a service. Nu vill jag inte hävda att det här är liksom, det är function as a service, det är en microservice, utan de kan väl användas lite överlappande. Man kanske kan säga att man kör en microservice i en function as a service, men ja, det är i alla fall bra att känna till begreppet function as a service. Och då har vi kommit så långt som det går för närvarande med modulariseringen. Så det är function as a service då. Sen vill jag till slut, innan vi slutar, bara nämna en designmetodologi, kan vi kalla den, som kallas Domain Driven Design, eller DDD då. Det står om den i det här dokumentet som motsvarar den här presentationen lite grann också. DDD är ganska likt egentligen vad vi körde i objektorienterad designkursen i årskurs 1 IV 1350. Det handlar om att ta fram en domänmodell och sen utifrån den göra en design och så vidare. Ja, det finns några skillnader förstås. En skillnad är att i DDD så är domänmodellen inte någonting som inspirerar designen, utan domänmodellen är designen. Man kopplar dem hårt till varann. Men den stora poängen med att DDD har blivit så populärt är att den innehåller ett begrepp som kallas bounded context. Och ett bounded context är helt enkelt en del av domänmodellen. Så DDD lär oss att vi ska dela upp domänmodellen i små delar. Och en viss del av domänmodellen är ett sånt bounded context. Och den delen av domänmodellen är bara giltig inom just sitt bounded context. Och där, DDD är en ganska gammal designfilosofi, sedan typ 20 år någonting tror jag, inte exakt. Men den har blivit poppis nu på senare tid därför att det här bounded context passar ju väldigt bra ihop med microservices. Varje microservice eller varje function as a service blir ett eget bounded context. Så därför har den blivit populär. Men det är bra att veta då, när man pratar om DDD, att vi är ganska, den metod som vi lärde oss i objektorienterad design är ganska nära DDD faktiskt. Yes, så det var allt om olika sätt att driftsätta applikationen då.